speciellt med det här initiativet, det är att det är många som är med. Det är grannar i Näsby Park, vi annonserar på Facebook till grannar, anslagstavlorna, och så swishar folk in pengar, skickar fina hälsningar. Så det här är verkligen, det är grannar, det är invånarna här i kommunen, och det är lite lokala företag som är med också, vill jag visa glädje.